Hej och välkommen till dag 3 med vardagsliv i husbilen här på kanalen. Hallå. Nu är vi klara med frukost. Yep. Jag har diskat och gjort mig klara med mina bestyr. Här står och... Ja, jag står och... Torkar disk och spanar på alla som springer med gråvatten här utanför. Det är så att det är många långliggare här. Ja. De flesta åker inte fram till gråvattensplattan. Nej. De har hinkar och det är ett jäkla rally här på morgonen när vi sitter och äter frukost. Så. Ja, vi sitter precis här på upploppet. Ja. Ja. Efter frukosten så satt jag och svarade på en massa trevliga och härliga kommentarer från er. Vi är verkligen överväldigade över hur många som tycker det är kul att hänga med på vårt vardagsliv och som skriver kommentarer och trycker på gilla. Och... Alltså det är jätteroligt. Det är kanon. Vi hade verkligen inte trott att vardagslivet skulle vara så intressant. Nej, och det gör ju det här filmandet ändå roligare. Vi gör det mycket för vår egen skull, för att dokumentera och sådär. Men vi tycker ju att det är roligt att dela med oss också. Och när ni uppskattar det så blir det ännu roligare. Ja. Så fortsätt med det. Ja, vad ska vi göra idag då? Torka disk. Torka disk. Vi ska gå igenom lite tekniska detaljer. Ja. Eller som, det var någon som frågade vad vi använder för utrustning när vi gör våra filmer. Och det tänkte vi visa idag. Ja. Mm. Annars så ska jag gå bort nu och se hur det ser ut i tvättstugan. Eventuellt slänga på en tvätt. Sen ska jag gå med den här lilla högen med återvinning. Det måste vi verkligen säga här nere. Ja, egentligen sedan Frankrike va? Ja. Så har det varit väldigt välordnat med återvinning på ställplatsen när vi har stått på. Och sorteringen, ja. Ja, sopsortering. Ja. Alltså, om man jämför med Sverige så står det ju ofta en soptunna. Och så får man ta med sig allt sånt där som ska till återvinningen. Till en central. Eller att man ska på typ... Ja, det står ju sådana återvinningscentraler överallt. Man får ta med det dit själv liksom. Det är väldigt sällan det finns... sopsortering på ställplatserna som vi har sett i alla fall. Nej. Nu tycker vi om de enklare ställplatserna. Så kanske finns mera på lite mer avancerade ställplatser. Men det har varit verkligen bra här. Och nu har vi bara 50 meter bort så vi brukar spara på oss en liten hög i soffan här. Och sen går vi med den när vi ska ut eller ska göra någonting så. Ja. Och sen måste vi handla idag. Vi gör slut på bröd och ägg. Ja. Det blir en sväng på affären. Det blir det. Jag börjar klia lite i mina ben efter en liten promenad. Så vi får se hur det kan bli. Och sen är det bara ett par dagar till apelsinfestivalen börjar nu. Så att, det är väl dags att jag jobbar i kapp och ligger lite före. Så. Precis. Det blir våran dag. Och ni får ju såklart hänga med. Ja, så är det. Ja, så här ser det ut när jag går runt och filmar. Kameran på rak arm. Vi får bygga lite muskler här. Vi har en Sony ZV-1 kamera. Och det är en väldigt bra kamera för vlogging. I och med att den har den här skärmen. När jag filmar mot mig själv så kan jag se i skärmen vad ni får se sen. Sen kan man även vika runt den då så att när jag filmar andra saker så ser jag också vad som syns. Vi har även köpt en stålram som sitter runt hela kameran. Med olika hål för fästen och så. Man kan sätta fast mikrofoner till exempel. Oftast räcker det bara med den här rottan på den inbyggda mikrofonen. Vi har köpt till ett handtag som man kan våga hålla ut den genom fönstret i bilen till exempel. Eller över en kant på... en färja eller någon annanstans vatten eller man inte vill tappa den. Och sen har vi köpt det här handtaget då. Som man skruvar fast i ramen. Och med det här handtaget så kan jag starta och stoppa och zooma. Både fotografering och filma kan jag göra där. Så det är väldigt smidigt. Vi har även mikrofoner. Två mikrofoner så att vi kan ha varsin. Och... den här mojängen då som man monterar på kameran, som är som en sändare eller vad man kallar det. Vi har väl inte använt den så mycket, mikrofonerna. Vi har använt dem ibland när vi går ute för att få med ljudet från båda två om vi går lite isär från varandra, speciellt då. Men vi tycker ljudet som blir
bara genom kameran blir tillräckligt bra när det bara är jag som pratar i alla fall. Kanske även med blåsväder. Även, både de här och även den som sitter på kameran i vanliga fall har ju såna här råttor på. Sen har vi även köpt till en lös lins som sitter här. Man får limma fast en liten ring som den sen skruvas fast i. Och den har vi skaffat för att få mera vidvinkel. Annars blir det väldigt närbild när man håller upp kameran så som jag håller den nu då. Så. Och det där är själva linsen då. Och då sitter en liten ring här som vi har limmat fast. Ja, så här ser det ut utan linsen. Då kan det ibland vara svårt att få med både Per och mig i samma bild. Ja, jag vet inte om det är något mer att säga om den här kameran. Så ser det ut när vi vloggar. När vi är ute och kör och filmar från bilen så använder vi oftast GoPron med den här hållaren. En klipa som man kan sätta fast på olika ställen. Det här tycker vi är ett bra ställe. Vi får jucka lite för att det ska bli stadigt, men... Och sen är det viktigt att kameran kommer så nära fönstret som möjligt för att få så lite sken som möjligt. Och vi har även ett fäste här så man kan fästa GoPron. Och vi har även ett fäste på min cykel, på styret. Det funkar ganska bra att man hör mig prata igenom, men vi har fortfarande att ljudet från motorn på cykeln, på elcykeln, förplantar sig lite till kameran, så det ska vi jobba lite vidare på. Men annars tycker vi att det funkar jättebra. Ja, och sen har vi Pers fotoprylar då. Ja. Och ja, som ni kanske sett på tidigare filmer så la ju mitt förra hus la ner verksamheten. Vi hade ju en Canon 70D. Faktiskt jättenöjd med den. Men den tog kvällar. Den är helt död. Hjälpte inte att ladda batterierna, den gick inte att starta om. Så att vi fick göra en investering. Och då blev det den här. En 6D. Och vad ska vi säga då, en Mark II. Det här är en full frame. En fullformats kamerahus. I stort sett samma bestyckning som 70D, fast det är lite mera finesser och det är ju en annan sensor på den här då. Det var ju så att det objektivet som jag hade då till den här 70D, det här vardagsobjektivet som vi brukar kalla det, med lite moderat zoom på, det gick inte med fullformat. Så då har vi skaffat ett nytt, det är alltså, vi har köpt ett Canon 24-105mm, en USM. Det är inte så ljusstarkt egentligen, men det fungerar jättebra. Det är med inbyggd stabilisator och så vidare. Det funkar. Till det här hade vi tidigare två objektiv, eller vi hade flera objektiv, men två stycken som passar utmärkt till den här kameran. Och det är ett makro. Det är Tamrons makro, 1-1, f2,8. Det är alltså ett jättebra makroobjektiv. Det har vi haft mycket kul med. Ja, absolut. Men vill man nå långt så har vi också ett objektiv här. Det är också Tamron. Det är 150-600mm. Och ja, om man vill ut och fotografera natur. Vi köpte det faktiskt för att vi skulle åka till Hornborgasjön och fotografera tranor. Problemet när vi var där var väl att stativet var för vingligt för det tunga objektivet. Precis. Och det har vi köpt ett nytt. Ett stadigare stativ. Stadigt manfrett och stativ, det fungerar jättebra. Någonting som jag hade tidigare också, det är den här remmen. Det är ingen vanlig kamerarem som man hänger runt halsen så hänger kameran på magen. Utan den här är lite längre. Så den hänger nere på höften. Det är mycket bekvämare när man är ute och går i skog och mark. Och det fiffiga med det här är att inuti den här remmen så ligger en stålvajer. Så om man är ute på suspekta områden alltså, om någon vill skära kameran och försöker skära av remmen så det går inte. Så det är jättebra. Jag vet inte om vi kommer att använda det för, men det är så i alla fall. Mm.
Så att jag är jättenöjd med den här utrustningen jag har. Sen har du haft en fjärrkontroll till kameran? Jag har en fjärrkontroll till kameran. Vet du vart den är någonstans? Nästa fråga. Den kommer att komma fram. Det är den tredje eller fjärde som vi inte vet riktigt vart den är någonstans nu. Det går lika bra att använda mobiltelefonen. Man kan också, det ska jag också säga att det är inbyggd wifi i den här då. Mm. Så att jag kan föra över bilderna direkt till min iPhone om jag vill. Det var väl, jag kan prata länge om den här kameran, men... Det räcker. Det räcker så. Ja. Mm. Ni får ställa frågor i kommentarerna om det är något mer ni vill veta. Ja. Men, och sen kanske vi ska lägga in några, vi lägger in några bilder i slutet på den här filmen som vi har som Per har tagit efter att han skaffade nya kameran. Ja. Lägger in lite bildspel i slutet på filmen. Ja. För de som är intresserade. Det kan vi göra. Och sen har vi våran drönare, en Mavic Air 2 med två extra batterier till. Och med fjärrkontroll som går via våran iPhone, en app. Man installerar. En app som man installerar som man kör ifrån appen. Den är ganska lätt manövrerad, jag säger. För att använda den här så måste man alltså ta ett drönarkort. Alltså ett körkort på drönaren, och det gör man ju på nätet och så registrerar man sig och så får man köra den här. Det har vi gjort båda två. Och ja, sen är det bara att filma. Det finns bara ett litet aber. Det är så att det finns något som heter spridningstillstånd. Och det måste man ansöka om. Hos Lantmäteriet. Och när man har gjort en film med drönaren och det kommer med lite horisont. Då måste den godkännas för distribuering och visning. Nu är det så att det i dagens läge så tar det nästan 3 månader att få en sån film godkänt ifrån Lantmäteriet. Och då kan man inte filma och lägga ut dagen efter, utan då det blir inte samma sak. Så att vi är lite återhållsamma när det gäller drönarfilmer. Vi kanske kommer att använda lite mer i framtiden, vi får se. Mm. Vi har en drönare i alla fall. Vi har en drönare i alla fall. Ja, det var väl all kamerautrustning. Sen händer det ju att det blir fotografier och några småfilmer med våra mobiltelefoner också. Och till alla kameror så har vi flera uppsättningar, batterier, batteriladdare. Några måste laddas med 230, några kan vi ladda på 12 volt. Ja, så är det lite olika. Så det är alltid lite pyssel när vi har varit ute och filmat en hel dag och samla ihop allt som ska laddas och hitta uttag i husbilen för att ladda det samtidigt som vi behöver sätta oss och använda datorn och använda massa sladdar till det. Så ja, det kan... Ser ut som värsta teknikverkstaden här ibland på kvällarna. Sen bara för att visa ett par andra bra grejer. Vi har en sån här kontakt som vi kopplar in i datorn. Och den kan man även använda då som en USB-split. Och koppla in en HDMI-kabel i. Och sen har den kortläsare för både stora och små kort på baksidan. Så den använder vi när vi läser över allt från kamerorna till datorn. Sen har vi ett antal sådana här hårddiskar. Så när vi är klara med... Vi lägger det på datorn först tills vi är färdiga med det. Och sen när vi är klara med det så lägger vi över det på hårddiskar eller laddar upp till molnet. Och det är en anledning att vi behöver en del surf också. Sen i alla kameror så sitter det ju SD-kort. Och vi har köpt på ett antal i olika storlekar och sådär upp genom åren. Också vissa som är bättre ägnade för actionkameror till exempel. Så vi har en hållare här som är med hård yta och vattentät. Som vi har ett antal kort i. Och den har vi en väldigt enkel pung faktiskt. Där har vi ett extra batterier och korten och lite sånt där ligga i ryggsäcken då när vi är ute och filmar och fotograferar. Jag tror det var allt om vår kamerautrustning och tillbehör och sånt där. Om ni förstår så blir det lite prylar att släpa runt på. Ja, det är väl så att skidskytte-VM börjar idag så att... Vi tar en liten paus. Och tävlingarna börjar nu på eftermiddagen. Så då kommer vi att sitta här och titta lite på TV. Här är väl lite
allmänt sportintresserad, medan jag är lite mer så att jag kan titta när det är mästerskap och sådana där saker. Så att... Och just skidskytte tycker jag faktiskt är lite roligare än många andra sporter. Och det ser ut så här ute. Det regnar. Det kom lite i natt. Och nu började det igen för en liten stund sen. Jag har inte hunnit till affären och jag tycker inte det är kul med promenad i sånt här väder. Ja, hoppas på lite uppehåll efter skidskytte så vi kan handla lite senare då. Ja, det var Teknikmagasinet. Ja, och efter en fin vinst till Norge i skidskytte så har vi hunnit vara och handla också. Mm. Är det tråkigt? Ja. Solen har kommit fram igen. Men det kommer inte hända så mycket mer spännande idag för ja, det har blivit kvällar om man säger så. Ja. Det är bara att laga mat, äta kvällsmat och chilla lite. Ja, göra färdig den här filmen och kolla lite på vad andra YouTubers har för sig nu för tiden. Ja. Ja, så vi syns väl igen imorgon. Vi hoppas på det. Ja. Och imorgon har vi ännu inte bestämt något tema. Nej. Så är det något ni undrar över så ställ frågor i kommentarsfältet så ska vi se om vi, vad vi kan hitta på till imorgon. Vi gör så. Mm. Ha det bra. Ha det. Hej då.